Viktor Nilsson Lindelöf är idag en av Sveriges mest lovande fotbollsspelare och lever ett liv som andra bara kan drömma om. Given i det svenska landslaget och ett kontrakt med den legendariska fotbollsklubben Manchester United gör Viktor till en av våra starkast lysande stjärnor. Men vägen till toppen var allt annat än självklar för Viktor. Låt oss ta en titt på hur Viktor Nilsson Lindelöf gick från en reserv till en av Sveriges mest lovande talanger genom tiderna. Viktor Nilsson Lindelöf föddes den 17 juli 1994 i Västerås. Han är näst äldst av fyra bröder och Viktors barndom kastades omkull tidigt när hans föräldrar skilde sig när Viktor var väldigt ung. Hans mamma tog det största ansvaret för de fyra bröderna och Viktor blev starkare av det ansvar han kände gentemot sina yngre bröder efter att hans pappa lämnat familjens hem. Min pappa var närvarande också, men den som verkligen uppfostrade oss var mamma. Jag vill inte låta som mammas pojke, men jag kan säga dig att utan min mamma så hade jag inte blivit en fotbollsspelare, har Viktor sagt. 5 år gammal började Viktor spela fotboll i IK Franke, en liten klubb i Västerås. Hans mamma var den som tog honom till träningarna och Viktor sågs av sin ungdomstränare som något speciellt. Han hatade att förlora och alltid arbetade hårt redan från tidig ålder. När Viktor var 8-9 år så tog han den sista straffen i en semifinal i en cup där hans lag deltog. Han missade straffen och bollen gick 5 meter över målet. Han var så upprörd att han sprang rakt in i den närliggande skogen. Hans tränare hittade honom senare sitta vid ett träd där han grät och grät. Han kände att han hade svikit sitt lag och jag var tvungen att lugna Viktor genom att säga att ingen var arg på honom. Men han ville vinna, har hans tränare berättat. Men hans hårda arbete fortsatte och till slut så kom vinsterna i cuperna. Viktor lämnade IK Franke när han var 13 år gammal och började i Västerås IK istället. Men snart blev han upptäckt av Västerås SK, vilket är den största klubben i Västerås. Det dröjde inte länge innan han började spela med seniorlaget i en lägre division där han snabbt utvecklades. Bara 17 år gammal fick Viktor och hans agent reda på att den portugisiska storklubben Benfica var intresserad av honom. Viktor gick fortfarande i skolan och det hela kom lite som en chock för honom. Jag bodde hemma och gick i skolan. Jag visste inte om jag skulle tacka ja eller inte, så jag satte mig ner med min mamma och min äldre bror för att gå igenom fördelarna och nackdelarna med en flytt. När Viktor fortfarande var osäker så sa hans mamma: "Du kommer att ångra dig om du inte säger ja." Så Viktor bestämde sig. Han ringde sin agent och 2 veckor senare så var han på väg ner till Portugal. Jag trodde att min mamma kände sig rätt så säker på hela grejen, men nästa morgon så började hon gråta. Hon var stolt över mig, men det var tufft för henne att se mig åka. Benfica valde dock att låna ut honom till Västerås igen, där han hjälpte klubben tillbaka till Superettan. Men efter det så återvände han till Benfica, och denna gång utan en returbiljett. Året var 2015 och det var 10 dagar kvar till U21 EM i Tjeckien. Landslaget hade drabbats av en katastrof. Den givna högerbacken Emil Kraft, som hade varit en av lagets viktigaste spelare under kvalet, skadade sig i genrepet och tvingades att lämna återbud. In istället kom en viss Viktor Nilsson Lindelöf, en person som få kände till då han lämnat landet i ung ålder. I premiären så var han bänkad och sågs förmodligen som en reserv. Men Alexander Milosevic fick rött kort och i andra halvlek fick Viktor, hur otänkbart det än var på förhand, en chans att visa upp sig i landslaget. Förbundskaptenen Håkan Eriksson gillade vad han såg och helt plötsligt så var Viktor Lindelöf ordinarie i U21 EM, ett mästerskap Viktor och Sverige vann efter att Viktor satt sin viktiga straff i det dramatiska avgörandet i finalen. Resten är historia. Säsongen därefter fick han en plats i Benficas A-lag och det svenska seniorlandslaget. Han vann ligan med Benfica 2 år i rad, spelade Champions League och fick en plats i EM-laget 2016. Viktor hade gått från en reserv till en av Europas mest eftertraktade försvarare. Och i juni 2017 så blev det officiellt. Viktor Nilsson Lindelöf skulle bli lagkamrat med självaste Zlatan Ibrahimovic i Manchester United. En övergång som gick på hela 365 miljoner kronor. Efter en tuff inledning i sin nya klubb så växte han in i rollen och i landslaget var han en av de absolut viktigaste spelarna som tog Sverige till VM och bjöd hela landet på en fantastisk sommar. Och med tiden har han fortsatt att få större och större förtroende av tränaren Jose Mourinho och har hyllats efter sina prestationer mot bland annat Juventus,
i Champions League, och under vintern 2018 så vann han det mest prestigefulla priset man kan vinna inom svensk fotboll, nämligen Guldbollen. Viktor har gjort en fantastisk resa från att inte ens vara kallad till U21 EM till att ta en plats som en reserv, och sedan på grund av ett rött kort så fick han en chans. En chans han tog och som förändrade hela hans liv. Nu är han gift, på väg att bli pappa för första gången och given i både det svenska landslaget och Manchester United, och hans karriär har bara börjat. Kommer Viktor att fortsätta som han gör nu, så kan han mycket väl i framtiden bli ansedd som en av Sveriges bästa spelare genom tiderna. Men en sak är säker, oavsett hur hans liv har förändrats så är han fortfarande den där Viktor som arbetade hårt och hatade att förlora, som den där gången när han missade en straff när han var liten. Tack för att du har tittat på Fotboll 24. Glöm inte att prenumerera och slå på notiser om du inte redan har gjort det, för att inte missa videor på Sveriges bästa fotbollskanal. Och glöm inte att följa oss på Instagram där vi heter fotboll24_.